Ja, alltså detta är ju så vackert så att klockorna stannar. I och med att vi är över 3500 kilo, vi är på 3880, så behöver man fixa något annat än en vignett. Vi får se vad det blir. Det är ju första gången i Schweiz med husbil. Ja, och hos gubben i båset så fick vi en sån här QR-kod. Tydligen så har de precis ändrat till elektronisk e-vignett. Och där fanns lite olika alternativ för olika viktklasser och så vidare. Så att nu ska vi sätta oss i husbilen och fylla i lite uppgifter. Så då har jag använt kameran nu på den här e-vignetten. Och då kommer vi in i någonting och då ska vi se här. Wohnmobil, reisebuss, en weiter Fahrzeugung, 3500 kilo plus. Vad är den, ja. Och regnumret. Det är 7 dagar då för 25 Schweizer franc. Det är ju rätt schysst ändå får jag säga. För att menar vägavgifterna till exempel om man ska jämföra med Österrike när vi har den här go-boxen. Det är ju beroende på hur långt man kör och var man kör såklart. Men det blir ju en bra bit mer än 25 Schweizer franc. Nu har vi den här digitalt i telefonen och reggat på regnumret så polisen vet att vi är... Vi är väldigt nära vårt mål för dagen, vilket vi inte riktigt vet om vi får plats. De ställena vi har varit i kontakt med här i Schweiz har varit fullbokade. Jag fattar inte varför, om det bara är väldigt lite campingar och ställplatser som finns här. Men i alla fall, återstår att se. Nu blir det shopping. Shopping gjord. Då är vi förhoppningsvis framme vid vår camping för dagen. Om de har plats till oss, vem vet. Vi testar. Ja, det vi var rädda för. Precis som alla andra ställen här nere i Schweiz. Det känns som att det finns en ändlös potential för massa vackra fricampingplatser. Eller inte fricamping utan ställplatser. Det behöver inte vara så avancerat. Här är så fint som man blir nästan helt gråtfärdig. Magiskt är det. Men nu är vi på ett nytt ställe. Ska vi se om vi får plats här. Ja, älskling, vi fick på nåder om plats. Det var på verkligen nåder. Här är så vackert så att ni kommer knappt tro era ögon. Och det gör säkert inte rättvisa på film. Vi kommer snart visa, vi ska bara parkera bilen. Ja, men det här blir väl alla tider tror jag. Lucernsjön där nere, vacker. Älskar Schweiz. Men det är ingen lek att hitta ställen att parkera sin husbil här. Det ska gudarna veta. Vi har suttit i x antal timmar. Kämpat febrilt, mejlat, ringt. Det är fullt överallt. Och här så Berta. Vi fick backa ut lite utöver så vi kunde få lite sol på panelerna. Inte för att det gör så jäkla stor skillnad. Vi var uppe i 99% nu efter dagens strapats. Vi har kört cirka 4 timmar från Frankrike hit till Veggis som vi är i. Vid Lake Lucerne. På norra sidan av Lucernsjön. Ja, sämre kan man ha det. Då går vi på tur. Ja, glajjorna på för nu kommer solen fram rejält här. Vi tar en tur in till byn först. Vi ska se om vi kan lokalisera lite käk. Sen ska ni få se den här jättefina ställplatsen. Ja, där har vi svart på vitt. Ställplats. Här har vi en jäkla massa majs. Ja, och där borta ligger den andra ställplatsen som vi precis var och besökte som var full. Nu håller det på att bli barn i kofabrikerna. Jag skulle precis säga det är så mysigt att lyssna på de här bjällrorna och... Oj, nu blev det barn förbjudet här.
Ber om ursäkt för det. Ja, i denna lilla sömniga schweiziska by har jag varit faktiskt tidigare. Jag har varit här i jobbet vid ett tillfälle förra året och haft samarbete här med en kaffemaskinstillverkare. Han är som är jättekänd. Men det kan man ju få se sen. Men när jag var här sist så hittade jag en magisk plats och den vill jag dela med er. Och den är här. När man har en tuff dag så tänker man sig hit. Så sitter man här som andlig och njuter av den här vin. Ja, det är faktiskt en liten bit av himmelriket detta här, enligt min åsikt. Vad tycker ni? Jag har andlig och lokaliserat något käk. Jajamän, jag vet till bords. Fröken Eliasson har greppat menyn. Jag har varit med om sämre middagsvyer under här. Jag är frågan om jag har varit med om något bättre. Det tror jag inte. Alltså, nej, men jag ska ha ravioli med tryffel. Då kör jag pizza! Och där verkar vi ha taxibåten till Lausanne. Också en väldigt mysig stad. Vi flyttade in ett hack för servitrisen. Hon trodde att det skulle bli regn om 10-15 minuter. Och kollar man över Lausanne nu, det kan vara svårt att se. Men där är det nederbörd, som man säger i Västra Götaland. Nej, så säger man inte. Så vi får väl se om det kommer hit här. Men nu sitter vi under ett paraflex. Small beer and Lovely. Thank you so much. Skål på den. Skål! Båtförbindelsen ni såg tidigare när vi satt och hade beställt käk, den går ju till Brunner och även in till Lausanne. Och vi kollar upp priserna på den båten. Ja, enkel resa är cirka 24 schweizerfranc, så att tur och retur för mig och Ludde skulle bli ungefär 1 500 om vi vill sitta uppe på däck. 24 var ju om man satt under. Boskapsklass. Ja, och eftersom den sista båten går inte så långt efter den kommer in, så sa vi att vi struntar i det. Hade vi haft lite mer tid så hade vi gjort det. Vi tar det nästa gång. Ja, och bara vips så är vi tillbaka på vår lilla farm. Kom ju på det. Jag lovar er en liten vy över den officiella ställplatsen. Inte där som vi står då på boskapsplattan liksom. Här rullar man in. Här finns det färskvatten och gråvattentömning. Jag tror även det finns möjligheter till latrin och dusch om man betalar lite extra. Så här finns det en plats. Jättevacker. Vilken vy de har över hela landskapet här. Sen har vi en plats där borta. Jag tror även det finns en till på gräsplätten och en till här. Men enligt Helene då så har det regnat väldigt mycket här nere så att marken är lite sank på sina ställen. Så hon vågar inte att ta in fler husbilar och ställa på gräset för att då risken att de kör fast. Det hade inte vi gjort utan att veta, ska jag slå mig själv på bröstet här. Med fyrhjulsdrift och de däcken, det kan väl inte vara omöjligt va? Men man har ju förstått gräset så att det är inte så skoj. Här har man en liten vattenhov för att diska och källsortering här borta i hinkarna. Och allting är väldigt enkelt men väldigt, väldigt mysigt. Så här ser ni nödplatserna. En där och en där inne till oss. 25 schweizerfranc per natt. En schweizerfranc ligger väl i ungefär 12 kronor cirkus. Och så lite turistskatt på det. Jag tror det var 2,60 per näsa. Alltså det tar inte många minuter innan min kära make hittar på någonting som han måste greja med. Vad gör du för något? Jag vet inte vad du menar. Jag vill bara kolla oljan. Men nu har vi kört nästan 200 mil med bilen. Och då vill jag bara passa på att räka så att nivåer och sånt är enligt önskemål. Så bra då. Ja. Ser det bra ut då? Jag ska fylla på en liten skvätt. Det kan vara så när det är en helt ny motor så behöver den slitas till lite. Och då kan det gå lite extra olja.
God morgon, god morgon. Ja, det var dags att fylla lite färskvatten. Andra gången vi använder filtret, det nya filtret på vår bil. Så jäkla smutt att vi har färskvattenfyllningen så mycket mer närmare än vad vi hade på den förra bilen. Det är bara en liten slangstump. In där, ut där. Happy days. Vi toppfyllde ju bilen hemma i Ludvigsborg med vårt kalkvatten. Men det fixar ju den här lilla rackaren. Men då märkte jag en grej. Vi har ju färskvattentanken precis innanför påfyllningen. Och ni ser det lilla brevet där inne. Det är ju tömningsventilen för tanken. Då när vi toppfyllde så märkte jag att det var en liten pöl runt den här ventilen. Så det vi ska tänka på nu är att inte toppfylla den. För att jag tror att det blir för mycket tryck. Det är någonting som är otätt i den. Och det är sånt som händer. Det är en helt ny bil. Det finns alltid barnsjukdomar. Jag tror att har man den inställningen så kommer det bli jättebra. Man får tänka att det här är en bil och ett hus med tonvis med elektronik och vatten och el och gud vet vad. Då har vi hittat en camping faktiskt som inte tar emot några bokningar och då finns det ju ändå en möjlighet. Så vi ska bara se till att vara tidiga på grötorna. Så det är insläpp klockan 10 och vi är där 20 över 10. Så det blir klockrent tror vi. Ja. Ja, då tror vi att vi är framme. Och här är en liten kö av husbilar i och med att det är drop-in. Så, men det känns som att vi är skapligt i kö i alla fall. Vi får gå in och kika. Ja, det är lite kommers på campingar i Schweiz. Här är kön och då är först kvarn för mala. Så åker det ut en så släpper de in en. Ja, vi fick plats! Så jäkla nice! Ja, det är jättekul. Här finns mycket att göra i Lausanne. Och ja, vi pratar om det med en stund. Nu ska vi baxa in bilen på platsen. Ja! Ja, som ni ser, det är en rätt stor camping den här. Och här kan man välja med och utan el. Olika storlekar såklart. Finns tältplatser, allt möjligt. Vi betalade för en natt 51,70 schweizerfranc. Och med denna här så får vi även gratis kollektivtrafik inne i Lausanne. Och en sak som lockar mig speciellt som vi såg när vi kom in, det är en sån här Pilatus-tur. De har en sån golden trip där man kan ta båt och buss och liftsystem upp till Mount Pilatus. Kostar 93 schweizerfranc för den här och det är en 6 timmars aktivitet. Tyvärr så kom vi lite sent. Vi är här strax efter. Vi kom in strax efter 11. Vi skulle varit här en timme tidigare om vi skulle lyckats och hinna med den här. Ja, vi bestämde att ge oss ut på vift ändå med förhoppningar att kunna ta oss upp i bergen. Men det verkar vara mycket att se. Vi har bara kommit 5 minuter från campingen och här är ett häftigt transportmuseum. Flygplan och grejer. Det kommer vi nog inte hinna med. Men vi ska göra allt vi kan för att maximera dagen och området här kring Lausanne. Ja, nu har vi kommit till gräns och vi är nära liftstationen. Vi har tagit 2 bussar hit. Det tog cirka 20 minuter. Superenkelt. Fick en liten egen kabyss. Ja, det är jättedumt. Ja, och 2 biljetter till toppen och ner med tåg kostade 140
i schweizerfranc. Visst, det är en slant. Saker och ting kostar i Schweiz. Det får man vara införstådd med. Ja, och vi har varit lite förutseende upp på den här bergsstrapatsen. Packat med lite jacka och lite långbyxor och sånt här. Så att vi inte fryser. För jag menar, det är ändå 2132 meter över havet. Kallare förmodligen. Oh yes. Sista tappen och jag är helt rätt. Ytterligare 1000 meter. Nu ska vi upp bland molnen. Känns det jobbigt? Nej, alltså lite. Jag är ju höjdrädd. Men det är samtidigt så otroligt vackert och så fantastiskt. Så det tar över handen. Ja, alltså detta är ju så vackert så att klockorna stannar. Kameran gör inte det rättvisa, det kan jag bara säga. Alltså vår kondition är ju inte på topp, det kan jag inte säga. Men vi ska försöka ta oss hela vägen upp till toppen här. Det är bara ett par hundra trappsteg till. Denna sidan av berget är bara gröt. Eller välling, eller vad man nu vill kalla det. Men här har man lite bättre sikt. Så jäkla häftigt detta här. Ångrar inte en sekund att vi tog upp hit. Hittat något. Väldigt mycket dimma. Det är dags för en liten vätskepaus. Ja, lite Eishof då. Eishof. Lokalt bryggeri härifrån Lausanne. Det verkar vara klockan 3-fanfaren, jag har ingen aning. Mysigt var det i alla fall. Ja, då sitter vi på det här sneda tåget. Som ska ner på en brant backe. Ja, det är en sak att åka Öresundstrafiken med ryggen emot färdriktningen. Men att åka ner från en sån här lutning, det syns knappt att det lutar. Det lutar något så in i hela friden. Alltså, det är läskigt. Ja, nu är vi nere på backen igen. Där har ni tågen. 48% lutning såg vi en skylt med att det är brant. Det är nice. Nu ska vi hoppa på ett annat tåg. Ja, då är vi tillbaka i Lausanne. Ja, förutom alla gamla fina vackra byggnader i denna stan så finns det en specifik sak som jag gillar med Lausanne. Eller gillar är ett svagt ord för jag älskar denna bron. Och den här vackra bron heter Kapellbron och den byggdes på 1300-talet. Helt otroligt. Fast på 90-talet så brändes delar av den ner. Men det byggdes upp igen på bara 8 månader. Och på denna bron så finns det en massa fina målningar. När man går inuti här uppe i valven så finns det målningar från landets historia. Vi går in och kikar.
Ja, och denna bron är till och med en av Europas äldsta träbroar. Vi blev med glass. Så, nu är vi tillbaka på Lido-området. Här vi står på camping. Jag tänkte att vi tar en liten snabbis här på campingen. Camping Lido i Lausanne. Riktigt bra ställe, nära centrum. Fräscha, fina servicehus. Och det är en ett drop-in-ställe, så du kan inte förboka det. Man ska bara vara tidigt på plats från klockan 10, för då öppnar de bommarna. Och då är det först till kvarn. Ja, här finns det en liten bistro och café. Och fantastisk personal. De är grymt tillmötesgående och hjälpsamma med alla typer av aktiviteter du kan hitta på i närområdet. Ja, det är jäkligt kul. Alla typer av campingfordon finns. Så jäkla fräckt. Ja, gammal skolbuss från Illinois. Den hade fortfarande jänkeplåten. Och här har vi en som ser ut som en stor jäkla broccoli. Sjukt mysiga samlingsytor i gångarna. Upptänt med lite mysig belysning. Här finns sittgrupper för de som har tält till exempel. Ja, det här stället kan vi varmt rekommendera. Åker vi tillbaka till Lausanne så kommer vi definitivt stå här. Inget snack om saken. Här sitter Anneli och redigerar filmer till er. God morgon. Jättetidigt på morgonen. Typ. Vad är hon? 7:30. 7:41. Vi ska till Italien, så att då får man vara uppe i ottan. Det är långt att köra idag. Jag tror det finns kaffe. Vilken underbar dag. Nu börjar campingen vakna till liv här. En sak vi glömde att nämna igår. Det är ju såklart, Schweiz är ju inte med i EU. Och då är det här är jättedyrt att surfa och ringa och smsa. Om det är så att man inte har ett abonnemang så som vi har. Vi kör med ett abonnemang som heter Tre Världen. Och det funkar suveränt. Där vi ringer och smsar och även surfar för samma taxa som vi gör hemma i Sverige. Vi har fortfarande en bra bit ner till Italien för att vi är i centrala Schweiz. Så att vi kommer nog få se mycket vackert på vägen, det är jag helt övertygad om. Vi ligger ju precis på norra sidan om Alperna. Vi ska över Alperna för att komma ner till härligheten. Ja, vi fick upp det här varningsmeddelandet igen på instrumentpanelen. Front assist och lite andra grejer. Så jag tänkte, men först ska jag känna mig liten. Jag når inte upp till radarn. Den sitter ju här uppe. Så där har jag rengjort. Så jag passar på att göra rent hela rutan. För att den var så snuskig. Så att får vi se om det hjälper med en liten radartvätt. Man får ju göra det man kan. Det är inte säkert det blir bra. Men shit, jag har aldrig känt mig så här kort. Ja, men då har vi kommit till Italien! Här nu är det platsbyte i förra bänkarna.
Ja, nu är vi i Italien så nu får jag köra igen. Så är det. Här är det... Eller Schweiz får man ju ha C1-kort som vi snackade om tidigare. Där har inte anlivet lov att köra. Segt. Men nu är det dags. Nu ska jag njuta.